I Sverige minskar bilinbrotten sedan flera år tillbaka. Men 2013 anmäldes ändå över 52 000 stölder ur fordon, alltså 142 inbrott om dagen, till en försäkringskostnad på över 300 miljoner kronor. När det gäller bilstölder av exklusivare modeller från till exempel BMW och Audi så förblir mer än var tredje stöld ouppklarad. Ett sätt att motverka stöld är att installera ett Cobra-bilarm. Cobra är en av världens största producenter av säkerhetsprodukter för bil och motorcykel. Att montera ett Cobra-bilarm är ett jobb för en professionell mekaniker. Här är det personal från KGKs tekniska support som provmonterar ett larm. Tack vare sina ständigt uppdaterade kunskaper är vår tekniska support alltid redo att besvara frågor och lösa problem som kan uppstå. Dessutom har vi tagit fram instruktionsfilmer både för monteringen av larmet och installationen av mjukvaran. Vilka är Cobras viktigaste egenskaper? Larmsystemet är utrustat med en trådlös backup-siren. Detta innebär att inga kablar behöver dras genom torpedvägen på fordonet, vilket gör installationen betydligt enklare. Sirenen har ingång för motorhuvudkontakt och strömförsörjning för backup-batteriet. En av Cobra-larmets främsta egenskaper är rörelsesensorerna för kupén. De känner av glaskross och intrång via bilens glasrutor. Larmet känner även av kontakter på dörrar, baklucka och motorhuven. Vid utlöst larm tutar sirenen under 30 sekunder och blinkers blinkar under 130 sekunder. Monteringen av rörelsesensorerna i A-stolpen är ett moment som skiljer Cobras bilarm från konkurrenterna. Men det är en enkel montering. Sensorerna ska riktas så att de träffar bakrutan, men mer exakt än så behöver riktandet inte vara. Larmet är programmerbart för både CAN-bus och analog styrning och har en inbyggd radiomottagare för extra fjärrkontroll eller driver card. Så hjälp bilägaren sänka sin försäkringspremie och minska stöldrisken samtidigt som du ökar tillbehörsförsäljningen och beläggningen på verkstaden. Välj Cobra Bilarm.